Nu hade du en jävla tur, jag ska ha mina pengar! Alla bakom huvudet! Tingsrätten dömer dig härmed till 6 månaders fängelse för olaga vapeninnehav och grov misshandel. Tänk på saken. Vad har du att förlora? Jag tar det. Okej. Du får en chans och vi kontaktar dig då det är dags. Okej. Jag fattar inte. Vad fan skulle jag hit göra? Det är helt tomt. Summan sätts in på samma bankkonto som vanligt efter att du levererat. Jag skulle råda dig att inte underskatta det här uppdraget. Jag behöver knappast påtala om vilket lyft det skulle bli i hierarkin för din del. Om du lyckas, det vill säga.
skjuta direkt när du har läge? Eller väntar du på att få komma med någon ordning kommentar? Som i en Tarantino-film, eller? Ska vi snacka film så är det jävligt klisché att fortsätta vara stöddig fast man har en pistol mot bakhuvudet. Tarantino. Du vet, jag regisserar i alla fall de sista sekunderna i ditt förbannade liv. Och tro mig, här blir det inte tal om någon jävla uppföljare. Har vi ett litet gudskomplex kanske? Du borde väl för fan veta att det är inget man klarar sig utan i den här branschen. Det är ju inget välgörenhetsarbete vi sysslar med. 40 papp får jag för det här. Det är en ren bonus. Jag hade lätt gjort det för busspengar. Mycket vill ha mer. Helvetet blir aldrig fullt. Har man gått och blivit religiös på gamla dagar? Tror tyvärr det är kört med frälsning för din del. Det är kört med frälsning för mig. Men du skulle ha haft 50 papp. Femte till dig och 50 till honom. Se nu till så att det inte blir som med de andra. Det är sista gången jag gör det här. Varför fortsätter man den här sjuka pjäsen du sätter upp gång på gång? Fattar du inte att det bara är du kvar i den gamla skolan? Ingen nuftiden bryr sig om ära och respekt. Jag vet. Jaså. På det viset, det förändrar ingenting. Jobb är jobb. Spelar ingen roll vem som anlitat mig. Jobb är jobb. Den inställningen kommer jag ihåg. Och nu tänker du annorlunda, eller? Fan, du har verkligen blivit religiös. Nej då, det är rätt. För mig finns ingen frälsning. Och du ska vara den bästa, nummer ett. Du för helvete är en blödig förrättning. Du vill alltså anlita våra tjänster för att lösa ditt, ska vi kalla det, predikament. Jag vill ha den bästa. Jag vill ha ett klanderfritt resultat. Allt ska skötas snyggt och diskret. Pengar är inget som helst problem. Jag har precis rätt person för dig.